Varmt välkomna till Åhus Beach Studio dag 1 på Åhus Beach Handball Festival 2019. Bjarne Persson har vi här. Du är vad då? För något, du har en ny titel. Ja, jag är faktiskt inte det än, men från den 1 september så är jag verksamhetschef i Skånsk Handboll. Du är dock känd här i Åhus Beach-kretsar kan man säga. Du har ju varit här, det är inte många år du kan ha missat sen starten här 97. Nej, jag var med här juniorerna i Kävlinge, pojkar födda 78-79 nere i hamnen. Och sen har jag varit här nästan alla år, förutom något år i slutet nu när de grabbarna jag tränade, jag tyckte det var bättre att de fick nickelallergi på sommaren än att de lekte i sanden. Så att något år har jag missat här i slutet för jag ville tvinga grabbarna och sommarträna istället. Mm. Och din roll de senaste åren har varit i Lödde Vikings. Berätta om den. Ja, så jag är ju uppväxt och klubben där jag började spela i Kävlinge handbollsklubb. Och jag började vara ungdomsledare där när jag var 14 år gammal. Sen var jag en liten utflykt i Eslövs IK som tränare. Men vi flyttade till Lödde och så började jag träna mina grabbar där 03. 2007. Och sen har jag suttit i styrelsen och jobbat som ska man säga, sportansvarig i föreningen sen dess. Under tiden i Lödde Vikings så har du fått också en bra inblick i hur skånsk handboll fungerar. Och nu kommer du syltas in i den högsta hierarkin då. Vad var det som fick dig att överhuvudtaget söka den tjänst som tidigare innefattades av Emma Adebo? Alltså jag har ju för det första så älskar jag handboll och jag brinner för handbollen och jag brinner för skånsk handboll. Och jag har ju sett att det finns, även om vi är väldigt bra i skånsk handboll, så finns det saker att förbättra i skånsk handboll. Och jag känner Emma väldigt bra, vi fungerar bra ihop. Så när den tjänsten kom ut då som verksamhetschef och var med och driva skånsk handboll framåt så såg jag att det är dels en väldigt rolig tjänst och sen så får lov att jobba med det man tycker om. Så att det var det jag såg framför mig. Liksom. För det är flera olika områden. Alltså det är ju från yttersta elit som egentligen är underhållning till boll och lek för 4-5-åringar. Skånes handbollsförbund står ju inför en stor organisationsförändring och det är i det här som din tjänst då har skapats. Berätta om den här förändringen som kommer ske inom Skånes handbollsförbund. Ja, förändringen är ju en del egentligen. Bakgrunden är att skånsk handboll har varit dåligt ekonomiskt resultat de senaste åren. Förbundet har gjort någon 100 000 back de senaste åren. Man var tvungen att spara in pengar. Så att man gör ju en omorganisation där man går från 3,75 tjänster ner till 2. Så det är ju en del i bakgrunden. Sen pågår det ju då ett ganska stort arbete med Serica Consulting som då är Thomas Ryde och Bro Sjöholms företag där vi lägger en plattform för hur vi ska jobba tillsammans med föreningarna för att både vara tydliga med det, vad vi vill göra och vad vi ska göra men även vilka förväntningar föreningarna kan ha tillbaka på oss. Så att det är ju den delen som vi är mitt uppe i nu. Och man kan säga att svensk idrott drivs idag via projektmedel, det vill säga du måste driva projekt som samhället, politikerna och RF vill och som stödjer då idrotten vill och RFs intentioner. Och det måste du vara duktig på för att kunna söka pengar året efter så att säga. Och det är ju en del i detta då där jag kommer från den ekonomiska sidan med mitt tidigare jobb då. Kan ju bryta in det och säga att du kommer från bankvärlden. Ja. Precisera. Ja, jag har jobbat i Sparbanken Skåne de sista
och 10 åren ungefär. Nu jobbar jag som chef för private banking då i Sparbanken Skåne. Så det kommer ju från den sidan, och det är ju en del i detta att få koll på ekonomin och få koll på projektstyrningen i förbundet. För att vi kommer att vara väldigt många anställda i skånsk handboll, men bara 2 heltidsanställda. Och det beror ju på att det är så som vår verksamhet kommer att se ut nu och kommer att se ut ännu mer i framtiden. Du som har följt skånsk handboll hela ditt liv och har sett en explosionsartad intressehöjning de senaste åren. Hur tänker du kring det? Är vi på topp nu inom skånsk handboll? Är det så här bra det kan bli? Vi är väldigt bra nu, men jag ser ju att vi kan bli ännu bättre. Det finns fortfarande, dels finns det en del städer där handbollsintresset inte är så stort som det borde kunna vara. Och det finns även en del mindre orter, villaorter, där handbollen inte har så stark ställning. Så jag skulle vilja säga att vi är väldigt bra, och vi har haft en otrolig utveckling, framförallt i området här uppe, Kristianstad och Åhus. Naturligtvis drivet dels av IFKs framgångar, men även då Åhus beachhandboll och den samlingspunkten som det är på sommaren har ju gjort att antalet lag från denna delen av Skåne har ju, jag tror det har fördubblats de sista 7-8 åren, och det är ju oerhört glädjande liksom. Men vilka fläckar på Skånekartan är det du då som du reagerar på, att oj, här finns det underlag för handboll men ingen handboll som bedrivs? Ja, alltså tittar vi i södra Skåne så Simrishamn skulle kunna bedrivas mer handboll. Trelleborg är en sån stad där jag nog ser att man skulle kunna ha fler ungdomslag än vad man har idag. Landskrona är också en stad där jag hade mått bra av några fler lag. Helsingborg har 2 klubbar nu. Det är oerhört positivt att Sund liksom tar upp den delen, men där finns ju orter. Hässleholm är en sån ort där handbollen historiskt har varit oerhört stark och nu inte är så stor. Och det är ändå i städer kan man säga, eller små städer. Och sen har du orter som då jag själv kommer från, Lödde, Kävlinge och den typen av orter där vi inte har handboll. Alltså Vebröd, inte jättemycket handboll, där kan du utveckla. Där är några goa människor i Ljungbyhed som drar igång handboll nu. Fantastiskt initiativ i den befintliga föreningen. Bara ja, vi vill spela handboll också, och vi hjälper dem då och köper in lite bollar och västar så de kan dra igång. Jag tror Emma kommer att berätta mer om det imorgon. Det är ett underbart initiativ. Emma Rebo alltså, som vi har som gäst här i Åhus Beach Studio imorgon. Bjarne, ni drar ner på tjänster på kontoret. Ni vill få fler människor, barn och ungdomar att börja spela handboll. Hur går det ihop? Hur ska man få fram resurser som krävs för att satsa på klubbarna? Ja, en del i det är ju som nu under VM i Malmö i januari så har vi till exempel lilla VM då, där vi har fått pengar från Skåneidrotten och från Svenska handbollförbundet. Då kommer vi ut och spela handboll i förhoppningsvis alla skolklasser då i lågstadiet, ska lira klasshandboll. I hela Skåne då alltså? Hela Skåne. Och det man får om man är med i lilla VM då får man en biljett till en VM-match på kortsidan i Malmö Arena. Och tanken är ju då att barn som kanske inte har naturlig kontakt med handbollen får åka in till Malmö, kanske titta när danskarna fyller Malmö Arena och får uppleva det. Och i sin tur då ställer frågor i den orten där de bor att varför finns här ingen handbollsförening? Och det drivs ju då av projektanställda. Så att, men det tar ju slut när klasshandbollsturneringen tar slut. Så det är ju inte så att vi ska dra ner på skånsk handboll. Vi ska synas mer och vi ska vara med mer, men vi ska inte göra det med heltidsanställda tjänster, för att kraven på de projekten vi driver varierar så otroligt mycket. Vad skulle du säga är det som ledarna och styrelsemedlemmarna i de skånska handbollsföreningarna efterlyser mest? Vad är det de vill ha
som underlag för att kunna utbilda fler ledare och kunna göra fler saker och arrangemang för sina barn och ungdomar? Alltså en del är ju naturligtvis ekonomin, det vill säga att skicka ledare på de lite högre tränarutbildningarna. Det kostar, alltså det är 3-4 helger man är iväg. Det kostar 7-8 tusen per ledare att utbilda sig. Hade vi kunnat hitta stiftelsemedel eller sponsormedel så att den kostnaden hade blivit halverad för klubbarna, så kan de ju lägga de resurserna på att utveckla sin förening. Det är ju en del att vi ska utveckla ledarna till att vara väldigt duktiga på att ta hand om alla barnen. Men sen får vi inte glömma elitdelen, som jag ser som en del i underhållningsindustrin, där vi har stjärnorna, där vi har förebilderna. Det är där vi liksom ska locka drömmarna och väcka drömmarna för barnen. För det är också en viktig del, så vi måste ju hjälpa klubbarna både med rekrytering och utbildning av bredden, men även lyssna på de stora klubbarna. Vad behöver vi hjälpa er med för att ni ska kunna vidareutveckla er elitverksamhet och er underhållning? För det är ändå det tillsammans med landslaget som är vårt skyltfönster, så det kan vi aldrig strunta i, utan det är ju en symbios mellan dessa som är jätteviktiga för oss. Vi kan prata mer om det med Emme imorgon, men jag tänker vi ska titta ut över våra ägor här idag. Vi har ju mängder med ungdomar som spelar beachhandboll, och beachhandbollen har ju växt massor, inte bara här i Åhus utan runt om generellt i Skåne. Skulle du hålla med mig om jag säger att skånska handbollslag framför allt har fått två olika ska man säga, saker att erbjuda? Både vanlig handboll men även beachhandboll som bedrivs på sommartid.